Oh, livet är så vackert. Trots allt som är svårt och tufft så är livet så vackert. Och det är en gåva. No matter how hard it is. Life is so beautiful. Life is beautiful and it is a gift. You are free to live it. You are free to go after everything you want in life. I am your atmosphere. Feel my voice deep inside of you, like heavy drops from the sky. Outside of space.
fulla vägar att ta. Dörrar att öppna, det finns dörrar att öppna för oss. Ja, det finns någon glädje. Det finns någonting bättre som väntar oss. Låt dig fyllas av den goda, goda kraften. Det finns så mycket positivt, så mycket vackert som det bara är att öppna ögonen för. Du är inte ensam. You are not alone. You are not alone. Du är inte ensam. Det är det viktigaste att förstå. Så försök att slappna av. Just try to relax. Just try to relax your whole body. Försök bara att slappna av i hela kroppen. Försök att inte spänna dig. Andas djupa, långsamma andetag. Slow and deep breaths. You can do this. You can do this. I know you can do this. You are free to be happy and fulfilled.